Ja, nu står vi framför den populära rosa trucken som är Gurras goda kök. Nykomling för i år. Den serverar hamburgare. Står så mycket bra i konkurrensen med de andra hamburgartruckarna. Vad är skärmen med att vara ute och vara foodtrucksägare? Det är att erbjuda fler och fler människor det som jag lagar. Vad är din bästa rätt? Det jag egentligen vill att folk ska prova, det är de olika korvarna från Bromma Skärk. Med mina tillbehör som jag gör själv, som olika dressingar och potatisgratängerna eller potatissalladerna. Spännande. Så då ska vi prova på en sån nästa gång då. Ja. Vad övrigt vill du informera om dig själv? Jag försöker alltid sätta gästen i fokus. Det är en bra fördel, ja. I den här branschen. Ja. Och bra mat. Tack. Du, då ses vi ute i stan framöver då. Det hoppas jag.